Ja, löss kan alla få. Viktigast för mig är att bli av med dem snabbt om de dyker upp. Och NitFree ger mig sinnesfrid och kontroll. NitFrees täta kam med unika mikrokanaler tar effektivt bort både ägg, nyckläckta och fullvuxna löss utan kemikalier. NitFree finns i din hälsobutik och hos utvalda apotek.